Ja, nu är vi på Föreningen Världsbyns resa till kulturgården Björkekullen Bråtadal i Halland. Vi tyckte det var så inspirerande med den här torpet och miljön och berättelserna kring den. Och vi såg kopplingar till Angered, till gården Skärsjölund, som kan berätta väldigt mycket i Angered. Liknande, delvis liknande historier om svensk historia på landsbygden, att kämpa och jobba för att överleva. Och vi tyckte då att det här skulle vara intressant för många fler att höra och inspireras av. Den som startade själva idén och gav det ett ord, så att säga, Världsbyn, det var ju Javad Naini, arkitekt, en iransk arkitekt här i Göteborg. Men själv har ju funderat på de här sakerna utan att ha det här begreppet. Jag kallar det inte för Världsbyn, men redan på 80-talet när jag undervisade i socialt arbete i Jämtland så funderade jag på de här sakerna, att de här människorna, flyktingar och andra som kom till glesbygden i Sverige, och sen de kom dit och sen efter ett tag försvann de därifrån, men de satte aldrig spår, liksom lämnade ingenting efter sig, utan man kunde aldrig veta efteråt att här har det bott somalier, här har det bott latinamerikaner och så vidare. Så jag funderade på det, att på något sätt borde man göra någonting som på något sätt visar att det har bott folk här från olika delar av världen. Alltså, det skulle kunna bli något liknande av Skärsjölund som denna gården är. Och de här gamla teknikerna skulle kunna återuppliva det också. Ja. Så tänkte jag. Jag tycker absolut. Det är mycket just det med hand. Ja. Det naturliga. För de är ju också överlevare där. Alltså, de har klarat sig där ute i skogen och hittat på att vi kan odla frukt. Ja, men vi kan odla blommor och kunna livnära oss på. Det är väldigt spännande det vi har varit med om idag, och det ska bli väldigt roligt att se vad det här genererar. Och få ihop det här med Sitta Slow och Ekocentrum. För det sätter ju igång processer hos folk, va? Och då kan det rucka lite grann på det som var innan. Det är det med syntes, tes och antites. Och det bollas fram och tillbaka och hit och dit. Va? Så att det är spännande. Så att den här byggandet skulle kunna vara samlande, och det tyckte jag var så fint, som liksom stämmer så väl med våra tankar om hur vi vill att det ska fungera. Jag kan inte exakt precisera när, men det är mer än 20 år sedan som jag fick den idén att bygga en miniatyrvärld. Någonstans ska alla kulturer vara representerade. Och en annan grund i det som jag hade, det var att alla museer som visar kulturer från andra länder, de föreställer bara artefakter ifrån de här kulturerna som oftast hänger på väggarna inom ramen för de här museerna. Att folk går där under och tittar upp på en fragment ifrån Tanzania eller Mozambik eller Iran eller vad någonstans kan det vara. Och min huvudidé med Världsbyn var att man ska gå in i kulturen och uppleva kulturen inifrån, utan att man ska åka till hela världen för att hitta de här olika fragmenten eller husen eller vad det kan vara. Under årens lopp och gång, det är klart jag utvecklade detta. Vi hamnade någon gång i början av 90-talet i arbetsmarknadsproblematik. Många var arbetslösa. Och jag hade några idéer att bygga om några rivningshus i Göteborg till olika arbetsmarknadsprojekt där folk som var arbetslösa skulle komma in och arbeta. Byggnadsarbetare, invandrare, flyktingar. Så småningom i alla fall, den här idén med Världsbyn blev så pass stark så att jag vågade att komma ut med den och diskuterade med några. Och med tanke på att vi hade redan då en segregation i Göteborg, så jag tänkte man skulle kunna kanske bygga en som Världsby i de här områden som inte hade några invandrare. Och jag började tänka i första hand på Askim och de trakterna i det blir sydvästra Göteborg då. Och jag tänkte på Välen. Det var en av mina första idéer. Och då träffade jag också samtidigt i den här vevan började diskussionen om att bygga en världskulturmuseum i Göteborg. Och då tänkte jag någonstans att jag som var ensam, att herregud, det här världskulturmuseum
kulturmuseum egentligen, det är denna världsbyn som jag pratar om. Fast nu ska byggas ett hus vid Korsvägen någonstans. Och det blir igen det här gamla att man visar kulturen på väggarna. Lasse och Birgit, vi är vänner och vi pratar väldigt mycket. Jag tyckte de två skulle passa perfekt att kunna dra trådarna. Och sen kom Gesa förresten. Det var liksom prickar på i. Det finns i Göteborg en plats med nöja som Liseberg. Andra sidan vi kan bygga det här världsbyplatsen eller kulturkunskapsplats. Och vi kan dra in turister, medborgarna, Göteborgs medborgarna och komma och kolla det istället. Man åker runt i hela världen. Man kan träffa det världens kulturkunskap i angrepp. Och jag drömmer om att det här världsbyn ska kunna bli en plats där man praktiskt och teoretiskt söker nya vägar. Inte den enda lösningen på världens problem, utan att man tillsammans med erfarenheter från hela världen, människor som har kommit hit och så pröva hur kan det här komma till uttryck just här, just nu. Och samtidigt så är det ju ett förhållningssätt som lämnar öppet för människor som kommer i framtiden och deras tankar. Och att man bygger på ett sätt som går att förändra och experimentera med. Och samtidigt är så pass öppet för människors liv att man inte låser in dem i, som funktionalismen gjorde. De låste in arkitekturen. Eller jag ska säga, de låste in människorna i arkitekturen. Så här ska man lyssna på musik, det är det enda sättet. Så här ska man gå i en skola, det är det enda sättet, och så vidare och så vidare. De ville optimera livet, men människor ville inte bli optimerade. I alla fall inte jag och inte de jag känner. Så det tycker jag är en väldigt väsentlig del i världsbyn. En annan, det är ju att knyta samman det lokala kulturarvet, det som finns i Angered som är spännande, både natur, gammal historia, och erbjuda det till alla de människor som har flyttat hit. Det är inte så enkelt att göra det. Svårigheterna ligger ju också precis där det är som är mest, som gör det så fascinerande. Angered är alltså en stadsdel som troligen är det mest mångkulturella i hela Sverige. Vi har alltså en befolkning på cirka 50 000 människor här, och den befolkningen består alltså av folk från hela världen, i stort sett alla världens länder. Och jag skulle alltså vilja att den mångfalden speglas här på något sätt i världsbyn, i de miljöer som vi skapar, arkitektoniskt och innehållsmässigt. Jag skulle vilja alltså att olika byggstilar, traditionella byggstilar från olika kulturer
återspeglas här och skapas här i Angered. Och det behöver inte heller vara kopior på de hus som finns ute i olika delar av världen, utan det ska inspireras av olika byggstilar och så vidare. In, alldeles svepte förbi Storostallet eller in i berget nedanför det, så man kom ut vid en strälla i den korsningen där, för att kunna göra en bra kompromiss. Jag tycker det skulle vara en bra början att bygga här. Och då har vi redan den här gamla ladan här egentligen. Man skulle kunna använda den redan som den är. Och så som den har använts under den här tiden när Lärjons trädgård var öppen. Caféverksamhet, utställningsverksamhet, mötes, olika möten och så vidare. Men sen vill jag att vi ska fortsätta och bygga egna nya hus då, runt omkring här. Och då ska jag visa ett ställe där jag tycker att det skulle lämpa sig att börja bygga. Men vi ska kunna ha det första huset på just vår huvudbyggnad så att säga här. Och sen kan vi expandera. Jag tänker mig också i framtiden, om 10 år kanske, så jag har börjat expandera härifrån ut i naturen. Så att det ska inte vara begränsat till ett litet område, utan jag ser Världsbyn som ett projekt som kan växa. Som 20, 30, 40, 50 år så är det mycket större naturligtvis. Och det tar ju aldrig slut. Det kan ju ta flera hundra år innan man kan se att nu är det byggt. Där ligger Angered centrum och här ligger Lärjeåns trädgård där vi står just nu. Och här har vi alltså Lärjeån som ligger där nere. Och så har vi hela Vättlefjäll, hela det här skogsområdet på den här sidan. Och det är det vi pratar om, att börja bygga här och sen så småningom expandera ut i naturen här. Mm. Vad jag skulle vilja säga till politikerna. Ja, ta våra visioner på allvar och lyssna på oss och tänk efter vilken enorm tillgång det skulle vara att bygga en världsby. Hur viktigt det skulle kunna vara för Angered och för hela Göteborg. Och sen ge oss en plats, bestäm snart att det här är ett ställe som man vill satsa på, att världsbyn kan vara en del av Angereds vision, framtidsvision, och även Göteborgs framtidsvision. Jag tycker också det som slår mig under kvällens debatt är att vi rör oss allt ifrån ugnar på Lärjedalens trädgårdar till visionen hela Angered. Och jag får inte grepp om det här. Vad är det den här världsbyn ska diskutera? Är det visionen Angered som politikerna sitter i nu som någon referensgrupp? Eller är det... Ja, jag har inte riktigt fått kläm på vad det är föreningen vill diskutera egentligen. Är det stort eller smått? Den vad ska säga, manifestationen av mångkultur som världsbyn skulle kunna vara intressant. Inte för Angered, för Göteborg, för många i Sverige och från andra länder också. Alltså att det är någonting som ska kunna vara intressant, attraktivt och dra människor hit som besökare. Som man kan tala i termer av kulturturism till exempel. Så känns det ju väldigt, väldigt gott att det är så många aktörer på många olika sätt som just nu faktiskt arbetar för att Angered ska kunna bli mycket, mycket bättre. Och det känns ju verkligen som att vi är på rätt väg. Samtidigt som jag då känner att den har någon slags bäring då på staden Göteborg och kanske liksom på samhällsutveckling i stort i bästa fall, va, någonstans. Så att det kan bli, om det blir bra, så kan det bli någon slags bidrag till en ge andra människor inspiration och idéer och sådär att jobba vidare. Va. Så det är väldigt, jag har en väldigt sån personlig drivkraft som går på lust och lek ganska mycket. Va. Att det finns en lekfullhet i det här projektet som jag gillar. Va. Det är oerhört svårt att arbeta med sådana begrepp som tradition. Vad är tradition och när den ändras? Och också det här att i själva bebyggelsen märkte jag att det finns inbäddade information om människans kultur och människans rätter. Och det att man upprepar vissa saker i byggandet, det är kanske inte medvetet, men det är något som har med människans rätter att göra. Så att det är en slags minnesbank, det här med byggnadskultur. Så därför tycker jag också att det är viktigt att bygga. Och det är hur man till exempel i
en mångkulturell samhälle som i Sverige, man kan utveckla den här idén som kan påverkas helheten. Och det är därför faktiskt jag tror genom dialog, genom samverkan, genom att man samlar olika idéer och samtidigt som helhet, om man studerar och forskar i olika sammanhang som beror på olika kulturer, man kan komma fram med en symbol, kan man säga, att bygga en ett rum som representerar det, hela den här bakgrunden, det, hela den här mångkulturella sammanhanget. Alltså, vi kommer från en liten by som heter Bote i sydöstra Turkiet. Det är den här byn, alltså vad vi vet historiskt, så mer än 2000 år sedan så de började med krukmakeri. Och de här krukorna, så dess uppgift var att hålla vattnet kyligt. Och därför, det fanns inga elektricitet i de här områdena. För att, och de här krukorna var värdefulla för hela området eller hela provinsen. Så den här krukmakeriet pågick från före Kristo ända till 1974. Det året vi flyttade från byn och kom till Sverige. Men på 80-talet eller i början av 80-talet, det kom elektricitet till trakterna. Och sen dess ingen som använder de här krukorna. Men kvinnorna samtidigt i byn gjorde både sådana här baljar för hand och sådana här tanor, alltså bakugnar för byarna som var omkring. Som sagt, det glädjer ju mig att någon kom med det här initiativet, med det här förslaget att bygga en tanuro. Och jag ser ju fram emot att en dag komma och äta den här färska, goda brödet från tanuro. Ja, det är 80 år. 80? Oj, oj, oj. Det syns inte. Det är inte svårt. Ja, det syns inte. På landet varje en dag, en stor. Ja. Ja, men då var du inte 80. Nej, bara 50. Ja. Och det är spännande första gången för mig att se det här, hur man bygger en tanur. Och det är spännande, och det som är viktigt med tanur är att det är väldigt hälsosamt när man bakar med den. Man kan göra alla slags mat nästan. Det mesta bröd, och det är väldigt, väldigt, väldigt gott. Jag rekommenderar den alltså. Och man gör också kyckling och kött. Men samtidigt har man ju förhållningssätt, kunskaper och så med sig. Och det måste komma till uttryck och värderas. Allt man har med sig är ju inte bra. Mycket jag hade med mig från Norrland är sånt som jag lämnade med glädje. Någon slags instängdhet och att inte prata om saker. Det har jag fått lära mig. Och på samma sätt så tror jag att alla som kommer hit har någonting att lära sig av det svenska förhållningssättet. Men det innebär ju också att vi har någonting att lära av de som kommer. I mötet och i ett möte där man funderar och reflekterar och aktivt värderar det man har med sig. Och framförallt att man inte bara gör det i ord, utan man värderar det genom att göra saker tillsammans. Vi har varit lite tyngda ett tag av det har gått så trögt. Och så har vi varit ute och lagat den här ugnen nu på Lärjedalens trädgårdar. Och det blev en massa, en mängd roliga samtal och möten med människor och entusiastiska människor. Så då var man ju liksom rak i ryggen när man åkte hem därifrån. Ja, det vi har gjort och vi har tänkt, det fungerar faktiskt. Hur kan ni bara boka sina hyrnekoppor?
projekt. Så har vi haft en arbetsgrupp som har jobbat hela våren kan man säga. Träffats varannan vecka. Och nu har vi startat en förening som heter Världsbyn. Det var trevligt. Likadant sådana här campingplatser med de hyllorna där. Det är så fina roliga sådana. Tänk om man kunde bygga upp sådana som man kunde sova över på. När man är ute och vandrar så kan man gå in och lägga sig och sova över där. Du måste ta med sig något eget tält. Det får vi hoppas på att det blir, va? När du blir lite större så vandrar vi iväg och så sover över. Jag kollar på det.